Filmen Ekshärad i sagor och sägner tar dig med på en resa som sträcker sig 1500 år bakåt i tiden. I denna helt nyskapade film får du lära dig om och följa med i berättelserna kring fyra av Ekshärads kändaste historiska figurer och den tid som de levde i. På Glimt TV klockan 19.00 varje kväll till och med den 9 december.